började ditt musikintresse? Mitt musikintresse började när jag var lite, alltså jag har alltid varit med i typ skolkören och sånt. Mm. Och sen gick jag nian så började jag spela gitarr. Och det var nog då mitt musikintresse blev som störst liksom. Mm. Så efter det började jag skriva musik och spela covers och hela det köret. Vad gör du precis innan du går upp på scen? När jag går på scen så brukar jag liksom plugga in lurarna med Hans Zimmer eller någon annan grym filmmusikskapare. Och så brukar jag alltid ha det på det högsta liksom om att försöka snöra in i det. Vad är det sjukaste du har varit med om som artist? Det sjukaste är när jag gick upp på Melodifestivalscenen för absolut första gången ever. Det var en rätt sjuk känsla alltså. Jag var så sjukt nervös så. Någon favorit bland dina egna låtar, i så fall vilken? Alltså jag har nog ingen speciell favorit alltså, men den som jag tycker om att framföra utan din andra tag gillar jag jättemycket att sjunga. Har du något nytt projekt igång som du kan avslöja? Jag har faktiskt lite småprojekt igång liksom. Jag håller på att skriva ny musik, jag håller på att prodda som fan i Logic. Och sen har jag lite collabs som jag håller på att snacka om liksom. Hur hanterar din familj och mediebevakningen? Alltså, jag tror inte de bryr sig så mycket. Så jag säger till dem att de ska inte tro allt för mycket på vad de ska göra liksom. Men nej, jag tror inte de har gjort något större liksom. Mm. Alltså det var lite drygt när de skrev om min bror att han har varit med i olyckan och sånt tweet liksom. Jag tycker bara det är onödigt att skriva om sånt. Om du inte har någon spelning bokad, hur spenderar du då helst din helg? Min helg, ja jag vet inte, jag brukar bjuda hem lite polar liksom. Så sitter vi antingen och skriver musik eller spelar Playstation eller vad som helst på chilla. Vad var ditt största intresse när du var liten? När jag var liten var det nog fotboll och karate och handboll och friidrott. Alltså jag gjorde typ all shit. Men sen när jag blev lite äldre liksom så tröttnade jag på fotboll och allt sånt. Och jag har alltid velat bli pilot. Sjunger du helst på svenska eller på engelska? Lite både och. Det beror på vilken låt jag ska göra liksom. Alltså, men jag föredrar nog att sjunga på engelska mest. Mm. Sen vissa typ låtar är nice på svenska. Mm. Vad gjorde du innan du blev känd? Innan jag blev känd så hade jag massa olika jobb. Allt från typ rivare till personlig assistent med David Gullberg liksom. Så, ja, och jag har jobbat med typ allt som jag inte vill jobba med. Och sen äntligen på 2-3 år sedan liksom, så slapp jag göra det. Mm. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på och genom skinnet grå blir jag utan din.